Inom intensivvården måste vi ibland avbryta livsuppehållande behandling för patientens egen skull. Som IV-läkare har jag suttit i samtal där de närstående frågat om deras mor eller far skulle kunna donera organ efter att respiratorn stängts av. Tyvärr är det ofta vi inte kan uppfylla denna önskan, eftersom donation kräver väldigt specifika och ovanliga omständigheter som oftast inte uppfylls. Men med donation efter cirkulatorisk död, DCD, är det nu möjligt för många fler att bli donator och därmed hjälpa andra till ett rikare och längre liv. Jag ska berätta om två snarlika fall, men med helt olika utfall. Anna och Bengt är båda 55 år. Båda drabbas av hjärtstillestånd när de är på ett gym. Genom rådiga ingripanden och skicklig sjukvård lyckas man få igång hjärtat på de båda och de hamnar på intensivvårdsavdelningen. Efter ett par dagar inser man att de fått omfattande hjärnskador. I Annas fall upptäcker man att hjärnan svullnat så mycket att den inte längre får någon blodtillförsel. Hon har drabbats av total hjärninfarkt och är därmed avliden. Vid samtal med Annas närstående framkommer det att Anna var positiv till organdonation. Annas hjärta slår och respiratorn ser till att hon är syresatt. Men eftersom hon är avliden kan Anna bli organdonator. Men de flesta som dör på en intensivvårdsavdelning gör det för att hjärtat slutar att slå. Och ofta sker detta för att man i samråd med närstående beslutat att avbryta livsuppehållande behandling för att patienten är för svårt sjuk och inte längre kan räddas. Transplantation av organ är en livräddande behandling. Det ökar också livskvalitet och sparar resurser inom sjukvården. Trots att det är en så pass bra behandling och i vissa fall den enda livräddande behandlingen väntar över 700 människor idag på ett eller flera organ. Problemet är att väldigt få personer dör på det speciella sättet som Anna gjorde. Alltså att hjärnans funktion helt upphört samtidigt som hjärtat slår. Bengt har också drabbats av omfattande hjärnskador. Men de är inte så svåra att hjärnan blir helt utslagen. Det finns kvar enstaka primitiva reflexer. Trots att han inte har någon form av medvetande och aldrig kommer att vakna igen så är han inte död. I samråd med de närstående beslutas därför att behandlingen ska avbrytas. De berättar att Bengt var väldigt positiv till organdonation och undrar om han skulle kunna få donera sina organ. Bengt har inte total hjärninfarkt och kan därför inte bli organdonator, som han hade önskat. Livsuppehållande behandling avbryts och Bengt avlider. Inga organ kan tas tillvara. Men det finns en annan väg. Med DCD kan även Bengt bli donator. Eftersom Bengt är positiv till att donera sina organ kan en donationsutredning göras innan den livsuppehållande behandlingen avbryts. Och när Bengts hjärta slutar att slå är allt förberett för att kunna ta Bengt till operationsavdelningen och skyndsamt ta tillvara hans organ. I USA och ett flertal europeiska länder har man arbetat med DCD som metod i drygt 10 år. I Storbritannien har man ökat mängden njurtransplantationer avsevärt med hjälp av DCD. Varje år avlider personer på väntelistan för organtransplantation. De hinner aldrig få det där efterlängtade och livräddande telefonsamtalet. För att vi tar tillvara på för få organ som hade kunnat transplanteras. Trots att 85% av Sveriges befolkning säger sig vilja donera sina organ vid sin död är det bara cirka 180 personer per år som verkligen gör det. Organ kan i vissa fall komma från levande givare, men för att vi ska kunna erbjuda transplantation till flera måste vi bli bättre på att tillvarata organ från avlidna. DCD är ett viktigt steg i den riktningen. Med DCD kan vi i Sverige för närvarande tillvarata njurar på de sjukhus som infört metoden. På ett fåtal sjukhus även lungor och lever. I södra sjukvårdsregionen är det för närvarande njurar vi kan tillvarata. Men vi räknar med att kunna tillvarata lungor inom en snar framtid. Genom att införa DCD kan vi rädda liv, spara sjukvårdsresurser och respektera den avlidnes donationsvilja. Det här är inget konstigt. Vi ligger bara lite efter resten av världen. Titta nu på nästa film. Då får du följa med på en DCD-process.